Det där kan vara en lövsångare. Det där du hörde nu. Åt vänster är det en bofink som försöker att göra sig gällande. Ringduvan hörs svagt långt bort. Det kan bero på att den lockar på sina ungar. Här går det upp för. Det är ju så att Lärjons dalgång har ett ovanligt fågelliv. Det finns alltså fåglar i Lärjons dalgång som inte finns någon annanstans. Som jag inte ens vet vad de heter, och därför kan jag förlackligen inte känna igen ljudet på dem heller. Koltrasten är väldigt dominerande här. Ja, nu hör jag den igen. Jag är så fascinerad av den. Ibland hör vi liksom nästan som en bofink, fast han inte riktigt slutar med den där sista knorren. Och det kan också bero på att det är en lövsångare, för att lövsångare och bofink har det gemensamt att de börjar likadant. Men det där skulle kunna ha varit en lövsångare genom att den inte tog det här. Det är en härlig konsert som är gratis. Det är bara att gå ut och lyssna. Och du behöver inte betala varken inträde eller biljetter. Det är bara att ta emot. Här har vi bofinken nu, väldigt ihärdig på höger sidan här.